Det som hände natt, det var att jag hade fått nog, helt enkelt. Jag klarar inte av att vara tillsammans med människor som ljuger och går bakom ryggen. Så jag tänkte att nu är det dags. Nu går jag innan jag exploderar. Jag orkar liksom bara inte konfrontera någon heller, för jag vet ju inte vem som snackar skit. Ingen aning. Så jag börjar gå. Sen kommer Camilla springande efter mig. Och det var hon som övertalade mig att gå tillbaka. Jag tyckte det hade kunnat vara Lina. Det är andra gången Lina tabbar sig nu egentligen mot mig alltså. Så hon har inte mitt förtroende längre. Nej, men hon verkar ju vara hur feg som helst. Hon säger att hon inte är rädd för att konfronteras. Nej, men varför gör hon inte det då?